Jag ska bara få reda på vad det är för adress till Sprinman. Borde vi komma när som helst. Det har uppgraderat den där PSN. Ja, vet du. Precis. Aha. Fan. Ska den komma igång nu då? Fan, jag kommer med betan, eller vet du det? Det är alfa till och med för For Honor. Nytt spel där man spelar som antingen riddare, viking eller samurai. Jag vet. Det verkar rätt coolt i alla fall. Ja. Ja. Ja, precis. Nu ska vi se. Se om det funkar. Assassin's Creed, eller? Ja. Ja. Oj. Ja, men okej. Då funkar det alltså. Ägg. Nej. Så. Visst, man måste väl. Ska se. Fan, alltså. Efter ett tag, när man har haft fejan öppen ett tag, så är det sen när man ska, vet du det, skicka länkar. Då är det liksom typ som YouTube-videos. Man brukar ju liksom ta bort adressen så folk slipper se det. Men efter ett tag så går det inte det. Så man måste liksom, måste ha med länken ändå i chatten. Ja. Ja. Ja, precis. Nu ska vi se om det. Om det lirar då. Ja, så. Okay. Då ska vi se då. Härligt. Vad mysigt. Ja. Bap, bap. Jävla flashiga bilar var det alltså. Nu ska vi se då. Ja. Det kommer gå åt helvete. Nej. Fuck, det är skitplana. Hej.
Oj. Ja, men what a sale. Ja. Ja, fan, bästa serien jag har sett. Han är faktiskt mest i vägen. Ja, men... Åh, vad bra. Helt fantastiskt. Oj då. Vojna. Åh! Nu jävlar! Det mål igen. Vilken bra match! Åh, oh, vad bra det var! Jag spelar inte jättebra heller faktiskt. Åh! Jävlar! Ja. Åh, det är bra! Nej! Kuckeln. Åh! Där då! Nej! Hur är han med någon av dem? Så är han! Okej. Ja, då blir det mål igen då. Vilken bra match. Jag tror vi backar, va? Ja, det finns inga poäng. Vad var det? Ja, moralen sjönk ganska fett. Ja.
Lite mer, vad heter det, Microsoftigt interface nu, känner jag. Notifikationerna. Windows 10. Jaha, kom vi in i samma match? Eller? Känns det som att det var en del sköna matcher att komma in i alla fall. Ja, det är bra. Lite utmaning för fixgrupp. Löken! Så ja. Nice! Fyra till då. Ja. Då kanske. Åh, här var inget bra. Det var inte långt ifrån där. Ovanligt att jag åker ett långt. Små svart kuk eller? Där var den. Känns som att det är rätt så kört. Oj, vad skruv på den. Nej, rövsmör. Spela som en mongo, ja. Yeah.
Let's see. Ja, men åh, vad dåligt jag spelar. Skitdåligt. Missar det mesta. Blir det tur på den här? Ja. Det är det jag Saponic, snyggt namn. Åh, alltså, jag träffar ungefär 0,2% av allt. Nu då? Nej! Yeah.
Jaha, sönder sig igen. Fan vad han är på då. Han kör ju bara och försöker köra sönder sig. Ja, vad bra han är. Ska vi backa? Okej. Nej, det gör de inte. Hallå? Ja, jag vet inte. Är du har backat? Jaha, jag backar inte. Ja. Då får jag väl backa då. Backande kuken. Ding. Nej, okej. Okay. No reservation found. Jag kan få till så här riktigt jävla gubbgarv nu med. Jaha, vad konstigt. Kan inte vi komma in i matchen. Men vad är det här? Eller, ja du är med, okej. Okay. Du får tycka hur det är du. Jag kan låta som en gubbe när jag skrattar just nu. I och med att halsen är så jävla dålig. Ja. Ja. Ja, vad fan. Tror inte den är så långvarig bara. Eller den har ju varit det ute nu ett tag, men. Ja. Albinalli. Jag kan börja träffa lite. Här. Här då. Jaha, här står ju Albinal. Albinal. Bongo. Åh, missa, ja. Nej, va? Vad håller man på igenom? Men de är inte jättebra i alla fall. Men det var ju. Så är det. Jaha. Det är typ. Ja. Där kommer du. Ja. Ja. Oj, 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 nu blir det mål! Ja.
Ja, det är bra. Så ja. Han gillar att försöka trickshotta den. Jaha, nu står han still. Vad bra. Missa fan aldrig. Check that move. Han kör ju inte på någon avspark i alla fall. Vad heter han? Fittmille? Nej. Fittbank. Han ska till varje pris försöka trixa in den. Även fast han missar. Och jävlar du, den där... Oj då! Den stötta på dig, ja. Och även mig. Lök. Oj, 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 vad bra. Oj, oj, oj. Vad bra jag är. Men, jävlar vad de är dåliga defensivt. Så är jag. Wow, jag träffar bollen. Oj då, oj då, oj då. Ja, då kan jag också göra. Oj då, oj då. Det är bra att det var. Ja, det var ju bra. Så. Jo, fjärr. Ja, han ska ju vara på all. Den blir för hård. Han ska slita viss öppning. Slita viss minningen. Och där har jag fått en hus. Ja, det är lite lättare. Thank you.
Den tappen här, den var inte riktigt meningen. Ja. Jävlar vilken tv-spels stuga det kommer bli där hemma. Jag kommer ju ha min data slash PS4 hörna. Ungarna spelar PS4 eller spelar tv-spel på TV hela tiden. Sen fick ju jag fick med mig mina två tv-apparater. De kommer ha en egen tv-apparat i sitt i sitt rum. Vi kommer att ha en tv-apparat i våra, det är liksom, jag har en PS4, hon har Xbox One, hon ska köpa en PS4, det finns en PS3, ja, det kommer bli socialt, ja. Hon håller på att träna i ett läge, kan man vara med. Bag. Men vadå, I got it. Det var inte meningen. Det stämmer inte riktigt. Oj, en bjudlux. Men vad håller han på med? Sjukt att inte han fick den. Så gick den in liksom. Ja, de verkar ju sitta på flipskrid. Ner till samma sak eller inte. Då är det inte så jävla rätt. Nej.
Oj, vad farligt. Gud. Avbjud lunch! Jag hinner inte fram. Nice! Oh, jävlar du. Nej. Nej, fan, de är inte. De heter ju olika. De har ju en klan, de jävlarna. Det syns ju inte. Kommer gå in. Nej, jag snodde den. Det var du. Din jävla ass. Ass. Sluta vinna bara för det. Nej, skitbanan. Ja. Ja, precis. Vad fan händer? Det är ju... Jaha, det är ju såhär mellanmatch. Ja. Doktor Vårtgården. Där hade varit rätt snyggt. Det kanske är att det börjar liksom, alltså när de kommer in så börjar det på samma session istället för att de laddar om. Jag vet inte. Fast det kanske det gjorde förut också. Ja.
jävla brud, eller hur? Det är... Eller Cindy Karlström. Penisbukett. Låter trevligt. Där då. Nej. Åh, det är väl där ändå. Nej. Nej. Snoppen. Så, nej. Och. Oj då. Ordnade micken inför en luftfekalie. Ja. Dallan, är han med? Där då. Där då. Nej.
Löken. Nej. Fan, jag vill ha bajsavgaser. Men det verkar du inte vilja släppa. Typ som den här gröna geggan som man kan ha. Den fast brun hade jag velat ha. Och så att det låter så här. När man kommer. Eller bap, bap, bap. Ja. Nej, precis. Knödel. Åh, så kommer han. Ja, men fan vad jag blir på sig. Precis när jag ska få den. Men det blir målad. Det är bruden igen alltså. Det är för fan alltså. Fy fan. Ja. Tjaskmört. Tjaskiga brunet. Det dött där. Så att man bara lite mer vult där. Ja, noll vult. Den här kommer inte jag ta. Nej. Där då? Kom igen. Nej. Jag tar dem. Fan och noll. Fan, jag kör in i synden här. Ja. Så, oj då. Det gick det inte. Huh.
Knallet. Ja men. Det hade jag rakt på liksom. Kom an att sno. Oj. Knackande knallet. Har du också knallet på sistone? Le ciao. Så är det. Vad snabb den var. Oj. Jag höll på att gå till lite. Åh jävlar. Det känns galet. Nej, sönderkörd. Och nu blir det mål. Nej. Nej, röveln! Nej! Fan också! Ja, det var ju... Jag körde ju framåt. Inne i bollen. När matchen slutade så var min bil inne i bollen. Det var jävligt konstigt. Åh, en tiara. Vad ovanligt. Kunde han inte bara släppt den där när han... Han är på allt. Vad på den där? Jävligt. Fan kunde jag få save från den. Det var inte ens nära för någon gång. Så är det. Det var inte meningen, men det gick det. Den här var inte så jävla illa den heller.
komma på mig. Den här jävla folk i vägen igen. Åh, synd. Och så är han på mig igen. Man undrar när Alfon börjar testa sånt. Det är ett sånt spel som jag väntar på. Nej, åh, nu kommer det turen. Åh, de har otur, nu går den in. Åh, fy fan. Åh. Bajs. Jag vet inte hur mycket det är. Vi åker runt som flugor. Runt en kåt smock. Oj, jävlar du. Oj, oj. Ja, men kan inte jag bara åka runt utan en jävla idiot. Samma bilagens glada påbud. Nej! Jävla synd. Den där vill inte jag defenda. Åh! Fickan, pesen, kattetjesen. Nej! Åh, du! Nu, ja, fy fan. Nu är det igen. Nu är det igen. Åh, nu går den in. Krista. Oh,
Ja, så här får man inga chest. Ska vi backa nu då? Spela med någon annan. Och gärna släppa hogg också. Han var lite jobbig, tyckte jag. Bara kolla inventory och se om det är något man kan byta. Åh, oh, fan, jag har ju en Champions Crate. Vad finns det för kul i den då? Fan att man bara har. Bara övertäckta bilar. Ja. Ja men den. Okej. Mystery. Universal. Decal. Den verkar ju lite ball faktiskt. Men den kommer man ju aldrig få. Jag kommer gå till helvete, det är... Vilket hjul fick jag. Chakron. Ja. Så, de hjulen fick jag. Ja, faktiskt. Fast... inte när man gör så här. Men. Ja, men bilen är ju blå. Nu. Eller? Blinkar bilen för dig, eller? Ja, vänta. Nej, det går inte. Ja, okej. Okay. Kanske inte asviktigt då. Fine match. Vänta, bara ute i köket och onanera lite. BB. Kandel. Jessica Candlemas. Okay. I am ready. Ja, det ska jag också göra. Ja. We'll be right back.
Jaha, vad gör han då? Han får bara ställa. Där kommer han. Trafalgar Square! Lina Bröööö! Synd att han var där. Åh, runkpundare! Åh, du! Den! Den var fan helt död. Ja. Huh?
nu då? Knull, knull. Trull, trull. Trull, trull. Nej, påkört. Ja, men påkört igen. Bra. Men där blir det inte mer fan att köra. Nej. Oh, jävlar. Still.
Och Dåligt. Krösus. Är det samma lager? Ja, det. Den har jag. Jävlar vad jag har gjort. Wow. Spegel. Spegeln. Har du tänkt på steken? Det var jävligt länge sedan. Det var ju precis nyss i och för sig. Innan dess så var jag kanske. Ja. Nej, inte jätteofta jag tänker på den heller. Fast jag vill erkänna.
Den har jag inte alls. Djävulen! Djävulen! Satan och Belzebub. Belzekubb. Oj då, det har varit inte alls så bra. Nej! Fuck. Där är det. Oj, oj, oj. Jävla kallt. Purple. Nej! Nu har vi ingen vidare slut i spelet. Åh! Oj, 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 oj. Det här är fan helt galet. Nej. En till nu då. Kommer jag till sådana här?
Fan. Sjuka jävla hål. Problem. Avringen är målet. Och jag har ingen boost. Helt kapacitet. Ja. Nej. Oj, oj. Uff, ja bra. Nej, I got it. Fan, jag fick ju fel hela tiden. Jävlar du, den var farlig. Shit. Sepa. Bra. Snyggt. Snyggt. Kaskalott. Ja, fan. Nej, faktiskt inte. Kan vi backa bara? Så kliver ut i köket.
Jag måste bara kolla om jag har fått någon tjänst också. Nej. Vad är den här då? Ja, just det. Okej, men då julen och den här breakout, de hör ju ihop. Alltså, eller julen och min färg hör tydligen ihop. Eller det är samma gäng som även hör ihop med snakeskin på Dominos också. Ja. Men det är de där Photon, vad heter de? Photon och Looper, de som ligger längst ner, gula. Alltså, om du kollar på din, om du går in på den, din snakeskin där, då kan du, och då kan du se vad det är, vad det finns för olika. Ja, man kan nog trada med folk, verkar det som. Select to trade in. Vad är det? Jaha, det är så. Nej, men är det så med de här, de grejerna också, som man får loot crates? Ah, okay, ja, okej, ja, det är så också. Fast då är det väl. Trading five items of the same quality to receive an item of the next highest quality. Okej, okay, så då kan man liksom trada. Om man typ får blåa så kan man trada för att få lila och så vidare. Måste det vara. Köket blir det är du som är Christian Kisthoffs. Vänta, jag måste fan se om det finns några. Eller vad fan, jag ska inte manage. Customize. Det finns en bättre topper. Okej. Ja. Där då.
Det här är fan Gunnar VR. Jag vill ha den där fågelhuvudet, jag har fått det. Ja. Du blev det träffat. Oj, inte bra. Det går i alla fall lite bättre än vad det är i början. Oj då. De har ingen... Vad gör de? Nej, bara åker runt. Gunnar försöker jag.
Så det är till en, det är till en något som folk käkar. Den är farlig. Knyter ut. Kan du hålla sig hemma nu då?
Nej! Nu. Fast pit. Åh! Ja. Bad. För att jag kommer gå och lägga mig, men det är bra att packa det sista eller så. Liksom. För att göra det imorgon. Ja. Ja. Mm. Jag kan inte sitta en fluga på min skärm. Jo, det kunde du. Ja, det är sant. Ja, men fittan vad de kör på mig. Ja, det kan nog bli. Det kan nog vara ganska jobbigt. Fan vad snabbt han rullar upp med sin bil. Det här kan man inte göra. Det måste ju ha varit... Ja, just det. Det var på PC. Då var jag sina. Ja, ja. Ja, ja. Men vi ses på andra sidan landet då. Eller vi hörs. Ja. Mm. Tack. Ja. Tjofläsk och fitta. Där ska kuken sitta. Och sådana grejer. Ja, vi hörs säkert imorgon. Kan tänka mig. Puss och kram.